Tjena allihopa! Idag ska vi recensera Unilight Bright Blue ihop med Daniel Karlentun. Ni vet den unga supertalangen som vi har här i Sverige som är med i A-landslaget trots att han typ bara är 11 och ett halvt år gammal eller något sånt där. Nej, jag skojar bara. Han är väl kanske 18, 19 eller något. Varför vi ska recensera det här Bright Blue-bladet är för att jag har blivit... Jag ser att det är så många i SSL som spelar med det och när många spelar med en färg då har oftast färgen någonting. Så jag ska fixa min alldeles egna Unislim 27 Shiny, den nya varianten. Gillar i och för sig det här rosa bladet också. Men idag är det en recension på Bright Blue. Sen ska jag åka till Mölnlycke och jag och Daniel ska filma in den här recensionen. Nu kör vi! Så är jag på plats i arenan här och så här blev min klubba. Så blev min hook. Känner mig ganska nöjd faktiskt. Jag tycker den blå färgen poppar jättefint. Och sen har jag ett litet tips som Ludvig Persson i Växjö lärde mig. När man ska linda på de här liksom räfflade knopparna. Sätt lite coachtape under så går det 1000 gånger lättare. Visste du det? Ja, det visste ja du? Jag kör också faktiskt det. Coachtape under. Bara för att den här knoppen, annars glider den linan ner. Så jag kör också det faktiskt. Ja, smart. Du, hur mår du förresten? Jag mår bra. Kommer hem precis från debut med landslaget. Så nej, jag mår kanon. Du mår som en prins, förstår jag. Jag såg ju dig. Mm. Du var ju enorm ju. Ja, tack snälla. Jag har inte sett dig spela hela matchen tidigare. Jag har bara kollat highlights. Ja. Men det här, du, grattis. Ja, tack snälla. Kanon, väldigt fina mål. Ja, tack. Sen skiter vi i att ni förlorar mot Tjeckien. Det var ju inte ditt fel. Men fantastiskt bra med Finland. Kan det ha varit bladet som gjorde det? Kan det säkert ha varit. Eller kan det ha varit du själv? Nej, jag tror det är bladet. Jag tror det är bladet faktiskt. Du, vi filmade ju i början på året här. Mm. Då hade du svart Unilight. Mm. P sa du till mig. Exakt. Hur kom det sig att du bytte till det här blåa, bright blue tror jag det heter, i PP Titan? Mm. Nej, men jag inför säsongen så testade jag ville byta färg och ville att klubben skulle bli lite roligare. Aha. Så tänkte jag vad passar bäst och så såg jag den här stickan med lite blå detaljer. Mm. Tänkte jag, finns något blått? Och så kom det här blåa. Och då tänkte jag, får jag testa det? Men så såg jag att det var PPT. Och så tänkte jag, får jag testa det? Men det är bara goda gött snack om det här kan jag säga. Jag gillar det. Det går ändå att vinkla. Jag värmer det första gången och nu blir det lite mjukare och så kan jag ändå vinkla det fortfarande. Det, men du går och liksom drar i ditt blad hela tiden när du spelar. Ja. Så här ser hooken ut. Är din hook så redan från början eller blir den liksom mer och mer bananig nervikt ju längre säsongen går eller hur? Ja, men alltså första gången när jag värmer det så blir det inte som jag vill. Nej, det gör inte det. Nej. Och så det är därför jag värmer ganska länge, så det blir ändå ganska mjukt. Mm. Sen går jag runt och vinklar på det. Alltså, efter första gången så ser det ut som din lite. Alltså, så här blev ju min... Ja. Alltså din hook är ungefär... Ja, ungefär så. Det är ganska mycket, lite samma och sen kanske jag har lite mer där framme. Och det är det jag går och vinklar hela tiden. Aha, okej. Okay. För man ser också skillnaden på ditt och mitt blad. Att ditt har ju fått hemskt mycket mer ut den här vita tonen. Mm. På sina ställen där det liksom ser lite sletet ut. Mm. Nej, jag gillar det. Hur länge kör du ett blad? Nej, men jag kör det så länge som det går liksom, tills det går sönder. Du sa till mig att det här är ganska nytt, det här bladet. 2 veckor ungefär. Det är ju rejält slitet. Nej, jag gillar det. Men sliter du ner dem så mycket på 2 veckor? Ja, men det blir ändå en del man tränar och så spelar man matcher och så. Ja. Och jag är borta i helgen liksom, det blir en del liksom och så slipar jag alltid det lite när det är nytt och då ser det kanske lite äldre ut än vad det är. Aha, just det. Du lägger en liten... Sandpapper brukar jag göra.
Och om det inte finns så brukar jag köra typ en liten kniv och leka lite med. Så blir det bra. Men varför gör du det? Varför vill du slipa ner det lite? Ja, men då kommer jag, känner jag att jag, det är inte så nytt liksom. Jag gillar inte det nya. Nya bladet, och då känns det som att man har haft det lite längre än vad man har. Och sen, jag gillar att alltså, släta det liksom. Så jag, det är därför jag gör det. Sen, ja, sen är det säkert någonting i hjärnan man har det där liksom. Så sitter det kvar. Personligen ibland så kan jag känna ett helt nytt blad. Mm. Som mitt är här då. Mm. Då har vi, ska vi liksom tyda, 3-4 millimeter kanske nedersta rillan? Ja. Kan man säga? Ja, 3-4. Och hur många millimeter skulle vi säga att din är nu då? En och en halv, ja, två, en och en halv, två någonting. Ja. Rimligtvis så kommer ju du lite mer under bollen, gör du inte det då? Jo. Vilket gör att du borde liksom komma åt bollen lite bättre på det sättet. Jo, så kan det nog vara. Jag undrar om det inte kan vara den grejen du letar efter lite grann, att liksom få... För mig känner, jag håller ju med dig, jag vill inte heller ha ett helt nytt blad. Jag tycker att de är kassabladen, de här nya. Ja, ja. Jag övervägde på riktigt innan jag åkte hit att göra exakt samma grej som du sa att du gör. Mm. Slipa ner det lite, men så tänkte jag, jag är 44 år, jag ska åka hit och utmana dig på någon tävling. Jag behöver inte det, jag kommer ändå inte vinna. Men jag tror många ni där hemma, när man tar ett nytt blad så tycker man så här, det var inte så skönt. Nej. Det här är ju årets tips, som du antagligen säger för andra gången i år då på den här YouTube-kanalen. Ja. Ja, jag tror jag började faktiskt med det denna säsongen, så jag körde inte det förra säsongen. Ja, du gjorde inte det. Sen vet jag inte varför jag började med det, men det känns mycket bättre nu direkt liksom. Mm. Man kommer in i det mycket snabbare med bladet. Vilken situation tycker du att bladet är bäst, Daniel? Nej, men jag gillar det här bladet ganska mycket, för man kan skjuta och man kan passa och man kan finta, så det är lite allround blad tycker jag. Du, vad tycker du om mina pass? Ja, det är kanon ju. Riktigt bra passar. Den här videon gör vi ju ihop med Unihawk, naturligtvis, har ni förstått, har ni spelat Unihawk, bla bla bla. Men också ihop med Clean, som du är sponsrad av. Stämmer. Du, vilken är din favorit Clean? Det är nog Passion. Passion? Ja. Som av en händelse så har jag faktiskt två stycken Passion här. Kalla och goda. Ja, de var kalla. Och den var orden, har jag inte smakat innan. Ja, den är god faktiskt. Jag gillar den. Du, när dricker du Clean? Under en dag så dricker jag väl under skolan, och när jag jobbar så brukar jag vara runt 9 efter frukost liksom. Och sen innan träning och match liksom. Då tar du en Clean? Ja. För att tagga till? Exakt. Så en, två om dagen typ. Ungefär. Du, det är ju perfekt, för nu ska du skjuta speed shooting. Mm. Och då dricker du en Clean innan. Ja. Exakt. Grymt ju. Perfekt. En hoodie. Ja, ta av hoodie nu. Du vet, nu är det ju på riktigt. Nu är det på riktigt. 182 km i timmen sköt du förra gången. Mm. Men nu är du med i landslaget. Det var du väl då med. Men nu är du med i A-landslaget. Här är ditt vapen. Tack. Hockar du upp nu när du ska skjuta hårt, eller? Måste känna på det så det känns perfekt. Du, dra några uppvärmningsskott. Mm. Så ska du få en ny boll sen. Mm. Kom igen nu. Du, det blåa bladet verkar grymt ju. Ja, jag gillar det. Nytt rekord. 194 på första skottet. Ja. Det är ju magiskt. Ja, det är nöjt. Ja, du slog ditt gamla rekord med 12 km i timmen på ett skott. Men du, nu gnuggar vi på då. Fortsätter vi. Du kan ju... 200 är ju inom räckhåll ju. Över 195 då. Det är grymt ju! Ja, vi behöver en ny boll. Du är otrolig, 198. 198, jag behöver en ny boll. Jag gillar din inställning. Ja, kan vara det. Vi pratade ju nu sist, din brorsa. Ja. Vet han? Emil. Emil. Vad var det han sköt? Du, jag tror du tog honom nu. Ja. Ja, jag vet inte, kan jag kolla det sen? Ja, men jag tror att typ 198 är hårdare än vad han har skjutit. Ja, det är ju viktigt att slå han. Det är viktigare än något annat ju. De är inte mitt på. Nej, du siktar på mätaren? Ja. Ja, det är smart.
Du, när du skjuter dina slagskott, vad tänker du på? Nu när jag går på kraft så håller jag väl ganska långt ner. Ja. Och sen kommer vi bollen kanske halv meter innan kanske eller något. Lite. Och så svepa framåt liksom? Ja. Något sånt. En halv meter ungefär. Skulle du säga att du trycker mycket med den nedre armen? Eller? Ja, ja det gör du. Ja, okay. Mer med vänster än höger. Ja. All right. Du ska över 200 vill jag se på mätaren. Kör för det. Kom igen. Såg. Det är otroligt ju. Ja. Jäklar du. Okej, så du ökar från 182 till 200. Ja, det visar något. Du helt talat, jag kommer aldrig, jag hade aldrig bytt bort det här bra med du. Nej, jag fortsätter med det så. Superskin Max med 26 flex. Ja, det visar resultat. Grattis! Ja, tack. Det känns kul, eller? Ja, 200 det trodde jag faktiskt inte innan jag kom hit idag. Ska du skjuta mer, eller? Nej, jag känner mig 200. Du är nöjd. 200, stannar på den. Ja, jag stannar på 200. Fin siffra, faktiskt. Ja, det är hårdast i laget, utav de som jag har skjutit med också. Asså? Ja, kul. Det är kul. Hårdast i familjen, hårdast i laget. Ja. Ja, grymt. Vi har precis pratat ihop oss, för att nu utmanar jag dig här. Ja. Ditt bästa läge där du är flest mål. Mm. Det är så vi ska köra nu. Mm. Vad ska vi köra? Först en till två mål eller två tre? Mål. Två. Ja, två. För vi har nämligen superbesök idag igen. Gustav Ringhagen ska stå i mål. Han är ju typ omöjlig att göra mål på för mig. Ja, gör du mycket mål på honom på träningen? Nej, jag är ingen jättestor målskytt skulle jag nog säga. Jag passar heller faktiskt. Gör du det? Du får välja mål eller pass. Det är pass då. Okej, jag gör hellre mål. Så det är ju bra för mig. Ja. Välkommen till filmen, Gustav. Tack så mycket. Kul att se dig igen. Samma igen. Du, det är en ny tävling. Vi ska skjuta utifrån kanten, har vi bestämt. Vänsterkanten, jag och Daniel. Har du några tips på vad är du sämst i det läget? På vart jag är sämst? Ja, så jag tänker att jag kan sikta på det stället. Jag avslöjar ingenting. Nej, tyvärr. Nej, jag hade det på känn. Läget som vi pratar om är att vi ska komma här på vänsterkanten, även om Daniel är högerback. Så gör han tydligen sina mesta mål här på vänsterkanten. Där han dribblar fram här och så typ ganska nära Pantamera. Tar gärna ett skott. Och då går bollen in. Jag ser inget nät bakom Gustav i målet där, men jag kanske har tur. Först en till två mål. Ja, stans här runt. Där omkring. Ja. Men du, brukar du skjuta dragare i det läget eller slagskott eller vad gör du? Jag skjuter nästan alltid dragskott. Jag tror jag inte gjort ett enda slagskott mål i år faktiskt. Mm. Jag vet inte vilket jag kommer skjuta, men jag kommer skjuta där. Mm. Ska du eller jag börja? Startar du. Men skjut inte så... Ah, bra räddning! Ah, gud! Ah, du är grym i mål ju! Nej! Oh, bra tryck! Ja, no, han tar den! Grym räddning ju! Alltså, det är så dåligt skott. Bra tryck ändå, du. Jag var ju forward när jag spelade. Det måste ligga någonting i det faktiskt. Du, vad bra han var i mål, det får vi ge honom. Ja, han vet nog vad jag ska skjuta faktiskt. Jag tror det faktiskt. Jag hade två felträffar som gick in. Det är jag glad för. Om vi ska sammanfatta lite grann med bladet. Ja. Vad tycker vi? Vem är bladet till för? Nej, men alltså det är ju ett skottblad och ett litet, vad ska man säga, allroundblad kan jag väl säga. Mm. Passar alla stilen. Jag tycker alla ska testa det faktiskt. Den enda som inte ska köpa det här bladet, det är ju en spelare som gillar tunga blad. Kan man exakt säga. Ja, det är väldigt lätt. Men jag tycker det passar perfekt med det här skaftet. Så det är väl därför många spelar med det, är lätt och enkelt liksom. Ja. Du har ju Superskin Max, din är lite lättare än vad min är.
Jag tycker den funkar jättebra med en Unislim som den kallas. Det är ju typ som en Superskin Pro ungefär. Mm. Funkar hur bra som helst också. Nej, gillar det. Tack så mycket för att du ville vara med. Tack själv. Grattis till 200 km i timmen. Ja, tack. Synd att du förlorar den riktiga matchen. Kan du behöva. Tack så mycket för att ni har tittat. Ses i nästa film.